när han själv skriver, så satt Paulus i fängelse och han var väldigt orättvist behandlad. Han hade blivit fängslad och förd till Rom. Och så berättar han så här, att när en del kristna vänner och speciellt kollegor, alltså andra predikanter, hörde att han satt i fängelset på grund av sin tro, då var det en del som började predika alldeles extra mycket därför att de är avundsjuka och söker strid. Och vad de tänkte var, nu ska vi ut och predika, eftersom de mest tänker på Paulus som en ledare för den kristna kyrkan. Och ju mer vi predikar och provocerar, så kommer de att sätta åt honom ändå mer och kanske döma honom till döden. Ja, det är alldeles förskräckligt att vi kan bli så dumma mot varandra. Det måste ha känts väldigt ensamt för Paulus. Och han sa det i ett annat brev, att det är inte många som tänker på mig nu. Och jag blev ganska ensam inför domstolen och i rättegången. Många av mina vänner svek mig. Och ändå skriver han i Filipperbrevet de här orden i 4 kapitlets 11:e vers. Och de är så fantastiska. Jag säger inte att jag har saknat något, för jag har lärt mig att vara nöjd med de omständigheter som jag har. Jag kan leva enkelt och jag kan leva i överflöd. Med allt och med alla förhållanden är jag förtrogen. Jag kan vara mätt och jag kan vara hungrig. Och leva i överflöd och lida brist. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Så han har en inre balans. Även när det är svårt. Och när man kommer in på det här i ett samtal, då får man som predikant, som god vän, verkligen sänka tonen. För det finns inget värre om någon har det svårt, kanske i samband med sjukdom, arbetslöshet, bostadsbrist, orättvisor från myndigheters sida. Jag vet inte vad du går igenom. Och så kommer någon och klappar dig på axeln och säger, halleluja, det kommer att gå igenom det där, du ska inte sörja. Då kan det kännas nästan som en örfil. Om det inte finns en djup, innerlig vilja till delaktighet. Och en sån här vers som vi läste, ska vi läsa det en gång till? Det som var texten idag. Vi läser den sakta, men alla. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar genom åkallan och bön med tacksägelse. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Alltså, man får lägga fram all sin önskan. Om man är sjuk, jag vill helst bli frisk utan att behöva hamna på sjukhus. Herre, jag vill helst att du griper in utan att det ska bli en operation. Men så får man be. Och jag vet om en god vän som skickade mig ett sms sent igår kväll. Och jag tillbaks till honom i morse när jag vaknade. Och han hade bett, Herre, låt mig slippa gå igenom en operation och bara få uppleva ett helande. Men så var jag hos honom häromdagen
Och då sa han: Stanley, det är ju märkligt. I och med att jag ligger här och nu var tvungen att gå igenom en operation, så har jag fått vittna och jag har fått be för än den ena, än den andra. Så att hur jobbigt det än är, så känner jag en sån inre glädje. Det är ett typexempel på hur det här bibelsammanhanget ska tas emot. Någon ber om ett arbete och lägger in alla ansökningar och vill ha det jobbet och säger: gode Gud, låt oss få det jobbet. Och så tillåter inte Gud just den utvecklingen av ditt liv. Därför att han vet att det kommer att bli mycket resor, representation, många frestelser och perioder när familjen inte kommer att få ha samma närhet till dig. Och så tänker Gud: nej, även om du har kvaliteter och du skulle kunna få det jobbet, så ska inte jag låta dig bli ledd in i den situationen. Utan Gud har en djupare livskvalitet ämnad. Och så kan ett böneämne bli en besvikelse i ett första moment, för att efter en tid bli ett tacksägelseämne i en djupare mening. Och så här måste man våga be och tänka. Och det är ju vad de gör, våra kristna vänner. Ni fick brev ifrån Griffenbarkat, som ju talar svenska, var här en tid i Sverige. Och i det här brevet som jag också fick, så berättar han ju om en god vän som har blivit skjuten med flera skott och överlevt. Och jag har nästan dagligen kontakt med Lahore i Pakistan. Och förra helgen blev ännu en broder skjuten. Och bara någon vecka strax innan var det en evangelistsyster som blev skjuten. Och jag var tillsammans med en biskop ifrån Karachi. Det var förra veckan. Och han nämnde om att varje vecka är det några som nu dödas. Det är en värre situation i Pakistan för de kristna än det någonsin har varit. Men det märkliga är att de som går igenom sådana här perioder ofta har en väldigt djup frid. Och till och med upplever att vårt martyrskap är en del utav vårt uppdrag. Ja, det är svårt att hantera. Men som när jag var i början av sommaren på en ö som heter Sulawesi i Indonesien. Där åt ena hållet där jag var, en dagsresa i en riktning, där hade 1000 kristna blivit avrättade. Men på en liten ö intill där jag var, en ö som heter Moluckerna, där hade 4000 kristna blivit avrättade. Och jag var tillsammans med en broder som berättade under tårar att de var en bönegrupp på 40 unga familjer med barn och så. Och de hade blivit angripna utav muslimska män som slet kläderna av kvinnorna, våldtog dem, dödade dem, tog små bebisar och slet ifrån mammornas bröst, stoppade dem i säckar och la några stenar i och slängde i havet.
och männen blev halshuggna. Den här brodern hade undkommit, sprungit ut och klarade sig. Och när jag säger, det här måste världen få veta, jag måste ta fram det här inför media, då säger de ledande pastorerna, nej broder, du får inte skapa sensation kring det här. Det här tillhör vår kallelse. Det är mognad utöver allt. Men nu får jag inte hålla på så länge till. Kära vänner, jag har sagt så här ibland, för att vara väldigt personlig då, innan jag går in i det sista bibelsammanhanget. För nu är jag i den här åldern när jag besöker goda vänner som är drabbade av sjukdom och även vet att de snart inte kommer att få leva så länge till. Och jag ber för dem och vi samtalar med varandra. Men så brukar jag säga både hemma till min fru och till mina vänner att när jag kommer att drabbas, och det vet jag ju inte hur, men är man i den här åldern så vet man att en vacker dag så är det min tur. Endera att drabbas av en sjukdom eller kanske att snabbt bara flytta. Men då har jag sagt, ni behöver inte be då. Gör inte det. Be inte så där, nu lägger vi fram honom här, att Gud till varje pris, vi vill ha honom kvar eller att han ska bli frisk. Det enda jag vill be mina vänner om, det är be för mig att jag får uppleva Guds närvaro. Amen. Amen. Får jag uppleva Guds närvaro? Alltså, för det är det handlar om, Guds frid. Att jag har harmoni med Gud. Att jag har en bra relation till Gud. Guds frid ska bevara mitt hjärta och mina tankar i Kristus Jesus. Det är mer värt än vad vi kan tänka själva. Och det här, och det har jag märkt, för jag har följt några, och det har funnits yttre omständigheter som är så tragiska. Men när det är Guds frid som är där, då är det himmel. Även i den största svagheten. Och då är det ett sammanhang som jag inte ska ta för lång tid kring. Men jag uppmärksammar här på min lilla hälsning i Andra Moseboken 33. Där står det berättat om när Israels barn hade varit väldigt besvärliga, så att Gud i ett skede var helt enkelt lite trött på dem. Och i ett första skede i Andra Moseboken 33, då säger Gud att jag tror att jag ska göra slut på dem allihop och börja om från början. Men det var den gången som Moses sa, nej Gud, du måste förlåta dem. Och om du inte kan förlåta dem, då får du börja med mig och stryk mitt namn ur boken du skriver i. Men så resonerar han med Gud. Och sen så sa Mose till Gud att om du inte själv går med oss, då ska du inte alls låta oss själva dra upp härifrån. Alltså gode Gud, ingenting är värt någonting om inte du är oss nära. Och sen ber Mose i 18 versen, låt mig få se din härlighet. Och det är hans enda bön. Och den får han uppleva. Han får inte uppleva det han riktigt skulle ha velat. Han får bara se hur Guds härlighet drar förbi. Men det är en enorm upplevelse utav Guds frid. Amen. Och då kan de fortsätta.
Och idag, älskade vänner, så ska vi be för varann. Familjer i brottning, kanske i kris. Vardagsarbetet i en svårighet kan hända mycket svårt. Men vi ber för varann. Och för den som beskriver inom sig det som ingen annan får höra. Där situationen inte kan berättas. Men man kan be. Och då ber vi. Och så har jag skrivit ett bibelord här i 4 kapitlets 19 vers. Och det finns på andra sidan här. Och det tycker jag vi läser unisont. Det har jag ibland fått nästan som en profetisk hälsning. I Jesu namn. Så skall min Gud efter sin rikedom och på ett härligt sätt i Kristus Jesus ge er allt vad ni behöver. Och det är inte vanligt i en pingstkyrka, men ändå är det inte fel. Jag har skrivit ner en bön som jag hade inom mig tillsammans med er innan jag mötte er. Och jag skulle vilja att vi ber den alla unisont. Vi ber den av hela hjärtat. Och jag vet att någon kommer att ta med sig bönen hem och upprepa den. Därför att Gud vill bevisa sin omsorg. Du är inte ensam. Du är inte övergiven. Hans frid omsluter dig. Vi ber unisont. Tack Jesus Kristus, vår frälsare och Herre. Vi ber om din frid. Vi ber om din nåd att bekräfta din närvaro genom den helige Ande. Vi ber om befrielse från skuld, bundenhet, bitterhet och dåliga vanor som skadat vår karaktär. Det som är vår synd. Herre, vidrar idag den som är sjuk och behöver ett helande med befrielse från smärta och svaghet. Herre, vi ber om välsignelse över vår vardag, på arbetsplatser, i våra hem, inom det som är vår personliga situation. Du, Herre Jesus, vet allt. Allsmäktige Gud, vi ber för dem som svälter bland somaliernas flyktingläger. Vi ber för alla hjälpinsatser att det ska nå fram till dem som lider nöd. Allsmäktige Gud, vi ber om fred och försoning mellan Israel och deras grannfolk. Tack att din kärlek omsluter judar, araber, folk av alla slag. Bevara Jerusalem. Sänd dina änglar till beskydd när hot om förintelse riktas mot Israel. Tack Jesus att du ska komma tillbaka som konungarnas konung, fridsförste. Rättfärdighet och frid ska triumfera. Därför tackar vi dig och prisar dig idag. Vi ber tillsammans i Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Amen.